De har satsat allt för att uppfylla drömmen om Los Angeles. Music sessions till drinkar på stan. It's just like the movies. Man tävlar ju med 1 miljon andra. Det tar ju emot ibland. Det är inte första gången det här händer. Se den ofiltrerade sanningen om svenskarna i Venice Beach. Tisdagar och torsdagar på TV4 Play.